Nej grabbar! Aj. Nej. Aj. Holy. Bra Danne! He's my hero. Mine too. Mine too. Who's that? Ja mannen. Måste gå ut i plan. Oj. Eller är det med matchen? Hallå. Och du står på planen. Men jag måste ju filma. På planen. Jag måste ju filma. Kom igen nu, upp. Kom igen, full fart, kanonkul. 5 av 5 toasts. Benjamin. Domaren, gud, kom igen nu! Han ber om ursäkt. That guy. Oh wait, I have to film this. Were they hugging him? Han ska också tvätta munnen med tvål och vatten. Bra sagt. Fan. Kom igen grabbar, sätt igång! Bra sagt. Han är my puckle you. Kanske slå på det sen. Puckle you. Det är puckle you. Det finns inte ett sånt ord. Det är bra. Det är så här. Bra! Aj, stomman! Aj. Han är som en Messi. Asian Messi. He is an Asian Messi. Alltså det låter som en... Aj, domaren ja! Hallå, kom in! Tvätta fötterna med tvål. Aj. Aj. Fabian. Vem är det? Simon ut här! Aj. Nej! Aj! Är det synd? Det är synd. Perché? Perché? Mi Hijo, mi corazón. Mi corazón es la muere. Muerto. Fotboll. Barca. Okay. Holding it still. Bra kille, härligt. Kämpa sista nu grabbar. Alla synd alltså. Boom. Nej, du filmar. Du kan inte dansa. So bad filming. I can dance though. Look at me go. Nej, again. Dude, you need new moves. I'm worse than a white kid. Oj! Aj. Du står på plan. Aj. Gick det bra, Benny? Aj. Han gick rätt in i stolpen. Gå och hjälp Benny. Han gick in i stolpen. Okej, han är på målet. Gå och hjälp. Aj, han gick rätt in i stolpen. Aj. Ouch. That kid gets injured a lot. He's reckless. But he's like a raw diamond. He's like a raw diamond. Rough diamond? Raw diamond. I don't know. Bra gjort. Ja, nu orkar vi inte filma sen. Och ändå så Do you filmar. have any comments? Yeah. Okej, har du några kommentarer? Better luck next time. I don't know. Nej, det nästan ser ut som din mammas. What? Okej. Jessica. Min näsa ser ut som den ska. Okej, jag tror jag måste... Tjänster på Sony! Ja, det här måste filmas. That guy, man. He's got swag. He's got swag. When I'm old, I want to be like that. I'm gonna He really be is. like that. I'm gonna be like that. He's really cool. Look, he's hugging people. Dude. He's like a Ginge alltså. cuddly bear. 4-1. It's a game. It's just a game, man. It's Scorpion. I mean, it's like, yeah. Don't say that to him.
Så du! Well, at least you have a ring. At least you did your best. Okej. Vi förlorade.